Hej och välkomna ska ni vara till kanalen Ultrakul. Och den här gången fortsätter jag på konceptet överlevnad och löpning med inriktningen då sömn. Där vi pratar lite sömnbehovet helt enkelt. Välkomna! Ja, varför ska man sova och vad är det för någonting som gör så att det är så viktigt med sömn? Ja, en av de här grundbitarna har att göra med återhämtning och framförallt både kroppen och hjärnans möjlighet till återhämtning och kunna varva ner. Det är en av de viktigaste bitarna för just återhämtning, skulle jag vilja säga. Har man sprungit riktigt långt och testat på att sova nästan 12 timmar i sträck, varpå man sedan stiger upp och så springer man långt igen, så inser man hur snabbt då kroppen faktiskt kan återhämta sig. Både från blåsor och ammande ben, armar, axlar. Allting som är involverat då i både bära ryggsäck och ta sig i hyfsat hög hastighet en längre sträcka. Så det är extremt viktigt med återhämtning. Och faktiskt låta kroppen göra detta och tillåta den göra detta. Det förutsätter vissa saker, givetvis. Det förutsätter ju att man har den möjligheten. Hamnar man i en överlevnadssituation så måste man ju ta hänsyn till de tidigare sagda punkterna, givetvis, i den här lilla miniserien. Men också försöka tänka igenom behövs det nu sova för att klara av det här, och då gäller det att alltså ta sig ur situationen man är, och då gäller det att veta och känna till lite grann sina egna begränsningar och så är det. Och skulle det då vara så att man sover lite eller att man får lite återhämtning, och dels så hinner man ju inte läka ihop på det sätt man kanske hade önskat och hoppats. Men det kommer andra följdgrejer med att bli trött. Dels så sänks hastigheten varpå man rör sig framåt. Men man kan också hamna i en situation där man måste fatta ett beslut som kan vara ganska avgörande. Och det kan bli ett felaktigt fattat beslut i och med att man är så trött och slut, helt enkelt. Hur kan man då sova när det gäller en överlevnadssituation ute i skogen eller där man hamnar? Ja, man tänker ju ganska lätt, och givetvis så har man ju, man har med sig ett tält, men det kan ju vara så att tältet i sig har gått sönder och det finns ingen lösning att slå upp det. Det kanske regnar eller det kanske något annat, kanske snöstorm. Nej, men man måste på något sätt hitta en annan lösning, om vi förutsätter det. Tältlösningen är givetvis att föredra. Det går snabbt, det är smidigt. Det är skydd i alla vädersäck, underifrån, ovanifrån, sidan, blåst, allting. Du kanske till och med har apsid så du kan laga mat och föda i skydd. Så att det är ju att föredra. Alltså så att den absolut minsta ansträngningen är ju tält. Då vi kommer till nästa bit, så är det ju vintertid, så har du möjlighet att bygga givetvis en liten snökoja, en snöka. Och här finns det ju lite olika givetvis möjligheter. Man kan gräva in sig i ett uthäng av snö, drivsnö. Eller man kan bygga upp en egen snöhög och packa den och låta den stå ett tag så att den sammansvetsas, så att säga. Och därefter att bygga sin egna lilla koja i det. Eller man kan göra en iglo, bitar av snö, eller man kan göra bara en gång i snön och bygga tak av sin utrustning tillsammans med det skogen har erbjuda för att skydda sig. Det finns en hel del, alltså egentligen så är fantasin sätter ju begränsningar på hur man kan göra vintertid. Sen sommartid och även givetvis vinter går det ju absolut jättebra att lägga sig under en gran. Gran har ju en tendens till att skydda mot regn. Extremt bra. Är det en stor gran dessutom, så
kapa de lägsta grenarna längre in och då får man ett, det är nästan som ett tält skulle jag vilja säga. Med lite mer drag då. Men så. Och vintertid är det ju också funkis förstås med gran. Sen är det ju möjlighet givetvis att sova under bar himmel då det är bra och hyfsat bra väder. Och sen givetvis så kan man bygga sig med bygga sig ett vindskydd också med det naturen har att ge. Och, men det är ju allt som har med byggande att göra tar ju tid. Och ska man bygga sig ett vindskydd, om än man har snöre med sig, man har yxa, man har kniv och allting, så tar allt detta tid. Så är det. Men det är bra skydd och framför allt om man bygger ett vettigt skydd så kan man också bygga en reflektor till en eld och då får man ju en helt annan fördel med värmen som man kan få från elden. Och så kan man bibehålla det och få en hyfsat behaglig miljö runt sig. Och då det absolut bästa är förstås om man är ett par stycken som man kan dela på eldpost och se till så att det faktiskt är eld hela natten. Annars blir det ju elden brinner kanske ut och så vaknar man kall och så måste man på med lite grann. Och i värsta fall måste man då starta om elden igen mitt i natten eller vad det kan vara. Det är ingen fördel. Och dessutom så finns det ju risker med att låta en eld ligga och glöda hela natten utan uppsikt. Så att det får man ta lite i beaktan och tänka lite klokt här. Återigen, återhämtningen är ju viktig så att får man då sämre och får man lägger man sig ner och tänker att man ska få en jättebra återhämtning i ett vindskydd och så har man ändå inget varmt och gött där så då kommer man ändå att sova fruktansvärt dåligt och kanske i värsta fall om man hamnar i en frysande situation då kommer det gå åt mer energi och då har man ju nästa läge och det var ju matfrågan då. Så att man hamnar i en liten ond spiral där. Det gäller att se till så att alla delarna täcks så att man inte hamnar i en sämre situation än tidigare. Så enkelt är det. Ja, det här var den delen kring sömn och det vart lite kort och här hade man givetvis kunnat gjort lite exempel på uppbyggnad av den här typen av vindskydd eller snöka eller liknande. Och det gäller samtliga olika ämnen som vi har gått igenom i den här lilla miniserien. Så går det fördjupa sig ytterligare och visa och demonstrera. Och finns det intresse för det så skriv gärna en kommentar. Annars kan ni förvänta er att det kommer någonting framöver. Liknande, men det var sista delen just nu i varje fall i den här lilla miniserien. Hoppas att ni har tyckt att det var okej och bra och lärorikt på vissa punkter. Prenumerera gärna. Och gilla om ni tycker det var skoj. Annars så, eller oavsett kan man säga, på återseende. Ha det bra. Hej.